Ska vi ladda in... Ja, nu kommer där det är bilen, där är min. Det är players här. Ja. Det är två bilar. Ja, men den ena är min. Ja, jag vet. Ja, okej, bakom, ja, så. Skjut. Kom här, det är bilar där borta, ser du dem åka? Där borta. Jag är riktigt jävla IS-vapen har jag. Oh! Jag dog, Emil. Du måste stanna och resa mig. Mm. Jag har varit skjuten av en trästock som var osynlig. Hur är det med magsåret, Emil? Is the expert? Nej. Det där är fan inte sant. Nej, det var inte... Okej.